Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Super Mario Galaxy. Vi har en stjärna kvar här i Melty Molten, så att let's go in i det heta. It's getting hot in here, so take off all your clothes. Och jag antar att det är den sista stjärnan som är Fiery Dino Piranha. Okej, så nu är det den där lite spicigare, lite spacade och lite mer galna versionen av en tidigare boss här i spelet som vi nu måste ta itu med. Och nu så kommer det förmodligen inte bli något problem att överleva här som i Daredevil Run när vi inte behöver ha hänsyn till att vi bara har ett liv. Så att vi behöver inte oroa oss för huruvida vi bränner rumpan i lavan eller inte i den här stjärnan och bara och inte ner i lavan, då vet du vad som händer, Mario. Då blir det inte gött alls. Ja, då blir det inte gött. Du bränner sönder byxorna. De kostar mycket pengar som du får betala för sen. Du och det gjorde ont. Du. Okej, får se vilket håll jag måste gå här. Jag tror att jag går åt fel håll nu kanske. Jag får nog kolla det området som finns här nedanför, och nu är det risk för att jag bränner rumpan, så jag gör bara ett hopp i blindo och det där gick ju perfekt. Landa mitt på plattformen i lavan. Och det här är ett nytt, eller så här nytt och nytt, men ett område jag inte utforskat ännu under Let's Playens gång, så att det blir senare eller spännande att se vad det här området har att erbjuda. You never know what's gonna come out. Och här har vi de här igen, som jag antar att vi måste döda, eller så är det något annat som jag har missat. Tror att det är, men egentligen så är det något annat, typ en AK, handgranat kevlarhjälm, och sen är det kanske bra så. Men vad fan ska jag ha så jävla mycket problem med de där grejerna som spottar ånga? Ånga har man i strykjärn, inte här. Eller har i ångstrykjärn överhuvudtaget. Där var en. Men så skulle du ramla ner i lavan också. Det var ju bra det. Men nu ska du komma upp på torra land och bli sparkad på. Så får vi en launchstar. Men vad gör du? Herregud Mario, vad du ska ha svårt med detta idag då. Men så, nu ser jag ett långhopp på över 8 meter, vad vet jag. Jag är ingen längdhoppare, men det ska väl gå bra ändå, hoppas i alla fall. Och här så har vi Burning Ring of Fire över hela galaxen, så att och då vet ni att man får inte ens hamna i den där lilla strängen som de lämnar efter sig, utan det måste vara så att man undviker den exakt alltså. Okej, jag får nog tajma de här rörelserna hos de här plattformarna lite grann så att vi ligger på samma våglängd. Oj, där hade jag kunnat ramla ner i lavan om jag inte hade varit mer försiktig. Och här så kommer det en sån här, och jag vill gärna ha den där powershroomen senare, så jag får nog vänta tills att den tar en liten returtrip, tur och retur i Mario Galaxy. Och där fick jag en snyggt hopp, Mario. Men det där, ja, det där hade kunnat bli osnyggt, för jag hade kunnat ramla ner i lavan där. Men vi har våran femte Starship, så att det är nice alltså. Och det gick ju utan problem med den här lilla uppgiften. Awesome sauce med lite sweetness pie. Och vi bara åker till nästa slingstar efter den andra. Det är en riktig slingstar orgie här. Och massa en vägg av stora eldpelare. Oh ja. Och här kan man köpa en sån här power shroom och eller ett extra liv då av den här blåa luman. Men vi kör på eftersom vi har ju 6, så att det är det bästa man kan ha här i livet, eller i alla fall i det här spelet. Och vi lägger mitt på ägget, koka ägg i stekpannan. Så måste fylla det med vatten och sen så lägger man lite salt, för annars kommer det inte bli någon smak när man ska knacka sönder ägget. Och här har vi en svans som vi bara slår till, och vi
avslöja din hemlighet och säga att du är en riktigt ful jävel som har vaknat till liv efter flera års dvala. Och det som ni ser att han brinner, för han har varit inne i typ det varmaste stället på jorden eller något där man kan vara, var nu det ligger någonstans. Och grejen är då att man ska slå till honom när han, för ni ser att han slocknar, eller inte slocknar men han, aj, att svansen typ slocknar med jämna mellanrum här. Och då så ska man slå till den på honom, så, och det var nära att jag kunde avsluta den här striden. Ja, då när svansen inte brinner, för att han är så het och så svår, men inte het på det där sättet som om jag skulle tycka han var snygg, eller vad fan. Ja, det här ser riktigt illa ut nu, alltså herregud. Jag har ingen lust att dö på den här bossen nu, men det är svårt att nästan inte göra det när han kastar sina Great Balls of Fire överallt här. Om jag bara kunde typ hamna lite närmare bakom honom här, eller typ försöka möta honom där, ja! Äntligen. Jag håller på att bli riktigt utdragen bossstrid. Och du biter dig själv i tungan så att det kommer massa blod, så jag måste på ett kloster och gå till och köpa det på affären, för jag har inte råd, eller för det finns inget hemma. Och sen så måste du vara still när jag sätter på klostret, för annars blir det inte bra. Och det var stjärna nummer 103. 10 mynt. Och 128 starbits. Så att vi har 377 sweet. Får se här nu. Jag vet inte om det är någon comment här eller någonting som vi kan... Nix pix kimisix. Då får vi gå ut här och se om vi har någon mer stjärna att... ta i tur med. Annars så måste vi göra den... en av dem... avslutande uppgifterna i detta spel, vilket jag tror att det är nu faktiskt. Ska se om vi kan få någon komet flyttad av den här snubben. Ja, jag vet vad du har för funktion här. Och så matar vi honom med lite starbit. Skapa stort nu, för du vet aldrig när du kommer få mat nästa gång. Snackity, snackity, snackadiddle-do. Och det hände ingenting. Nej, det var inte det jag ville ha. Har vi fått några brev från våran mailtoda? Du måste i alla fall ha något roligt. Ja, Luigi! Och han är i en galax någonstans bortom rum och tid, där jag måste lära mig att vinna i strid. Så, låt oss gå och kolla vad vår bror har hittat på för galet nu då. Vad har du... har du slagit sönder en ruta hos grannen nu? Då måste jag gå och se till mamma och pappa. Men han är i... Honey Hive Galaxy, där vi har en hemlig stjärna. Men här har vi inga hemligheter. Här är vi öppna mot varandra, som jag sa i förra avsnittet. Tror jag att det var i alla fall. Som avsnitten flyter liksom ihop här, precis som dagarna kan göra ibland. Oh ja. Och Mario gömmer, eller Mario, säger jag bara för att jag spelar med Mario hela tiden. Men Luigi gömmer sig i alla fall uppe i ett träd här någonstans. I believe I can climb. Du-du-du-du-du-du-du-du. Och sen så vet jag inte, för det kan jag ta efter den här stjärnan, om jag hinner med i det här avsnittet att förklara det. Men nu så ska vi flyga buzz around här med våran bidräkt. I just wanna party in my B-suit. Och jag vill, fan, jag vill inte bli av med den, gud. Och så, nej, säg inte att jag måste gå och hämta en ny. Herregud, alltså, vad det här ska vara omständligt. Så då kommer jag att få göra en liten detour, som de får göra ibland i Amazing Race, som man nu kan råka ut för, som finns på lite random ställen, så att man
blir satt på ett sidospår mot vad som egentligen är tanken med tävlingen. Ska se om jag kan ta mig upp här. Nej, eller jo, det gick ju bra. Härligt. Ska vi se vilket träd det var nu någonstans då, så vi bara flyger runt här lite och checkar läget. Man kan höra hans röst lite grann ibland på var han är någonstans. Jag försöker ha mina öron med mig och lyssna efter det. Kan det vara något träd här uppe, Luigi? Där är det! Varför har du klättrat upp där för? Det var la himla dumt. Om du nu vet med dig att du inte kan ta dig. Men vad fan skulle jag förlora min bidräkt därför? Men jag kanske kan göra... Nej. Åh, vad dumt. Och jag är så klantig. Det var riktigt onödigt så att jag måste... Alltså, ni får mig göra såna här onödiga grejer. Alla de här fienderna. Så att det tar längre tid än vad det behöver göra. Så... Nej, men vad i... Alltså, det här är... Ja, jag vet inte vad man ska kalla det. Det här... kalla den för typ en... ett fail... en failstjärna eller en failgalax för att jag... Att komma ner härifrån, för nu finns det ingenting som kan störa. Nu är det myspys. Och du ner från trädet. Det var... Klättra inte upp där igen. Åh, hej bro! I hate because of that big scary bug. I found a fire star, so let's go home! Ja, du ser riktigt trött ut. Du skulle behöva få i dig något uppiggande. När vi kommer hem, men först stjärna. It's me, Luigi! It's me, Mario! Hello! Press start to play! Och stjärna nummer 104. Ett mynt. Och 20 stavet, så vi har 377. En 3 och två likadana siffror. Det är väl underbart. När man pratar samma språk och är på samma våglängd. Oh yeah. Har... jag tror att det kan vara den sista stjärnan med Luigi faktiskt. Om han nu inte har för sig med sig någon mestans. Men annars så är det... För det är så här att jag vill göra 100% på det här spelet. Och... för att kunna göra det så måste man, ja, som det är nu så måste jag gå och möta Bowser. Så om vi gör det så kommer jag att få min sista Grand Star. Och det är inte bara det, sen så kommer vi att få så kallade Purple Coins-kometer där vi ska samla 100 mynt i några av galaxerna som vi har varit i under spelets gång. Och sen för att kunna ta den sista stjärnan så är det så, eller ja, när man har tagit 120 stjärnor. Som man får när man har tagit alla purple coins och sånt där. Så måste man möta Bowser. Jag tror det i alla fall att det är så. Att man måste möta Bowser en gång till. Eller om man kan spela som... för man måste nämligen spela som Luigi. Efter man har tagit alla 120 stjärnorna. För att få den sista stjärnan. För det finns faktiskt 121 stjärnor i spelet. Så då måste man spela om hela spelet igen som Luigi. Och jag vet inte riktigt vad det var jag skulle komma till med det, men det är i alla fall så principen är nu i alla fall. Och jag av någon anledning tappade jag tråden där, men ja. Vi ses i alla fall i nästa avsnitt av Super Mario Galaxy. Någon av er kan ju hjälpa mig att kanske reda ut där vad det var egentligen jag ville säga eller vad det betydde som jag sa. Ja, ni fattar vad jag menar. Ha det gött allihop i alla fall. Tack för att ni tittat. Ha en fortsatt trevlig dag, kväll eller när ni nu tittar på det här. Så ses vi i nästa avsnitt av Super Mario Galaxy. Ha det gött allihopa. Hej då.